Ja, Gösta. En klassseger vart det. Jajamän. Ja, och jag står och skruvar. Vad är det som... Ja, jag tyckte den började låta konstigt på vägen in här. Eller i sista sträckan så såg jag rökpuffa. Ja, det är ju inget bra. Nej, och jag hade glömt att sätta på fläkten innan sista. Så den hade gått upp lite varmare så jag blev lite orolig. Ja. Men det visade sig att det var grenröret som har lossnat på en cylinder. Ja. Så den ena motorn var av helt och den andra var nästan ute, så det är väl därifrån det har puffat och haft sig lite. Ja. Men jag är fantastiskt nöjd med tanke på att jag åkte av på andra. Du åkte av på andra? Jag åkte av på andra sträckan ordentligt med den här telestolpen. Ja. Men fantastiska människor som lyfte upp en på vägen, tappade väl en 30. Och klarade bilen hyfsat också? Ja, jag har en liten skada där på vänster framskärm. Ja, men det är rätt många som har haft här någonstans. 35-40 sekunder kanske tappade där. Lyckas och börja klassäger, får man vara nöjd med det. Det får man vara, ja. Det är jättenöjd. Ja, du har haft någon i högerstolen också där, ja. Camilla, sambon. Sambo, ja. Ja. Hon är inte så glad för bilden. Hon är inte så glad för bilden, nej, men hon fick vara med i alla fall. Jajamän. Ja, vad hittar ni på hennes nu då? Är det Nybro som gäller eller ska ni åka något emellan där också, eller? Ja, Nybro ska vi åka, men jag hade tänkt att jag skulle köra Ljungby. Ja. Från början och när jag anmälde mig så fibblade jag till det. Så jag hade anmält mig till SSR. Ja, men det gör väl ingenting? Nej, och jag gillar inte att avanmäla mig. Nej. Jag tycker inte det är så schysst mot arrangörerna. Så när jag väl hade upptäckt det så tänkte jag, men då kan jag lägga på att köra de andra tävlingarna i SSR. Ja. Så det är SSR, Nybro, Ljungby, Slottsprinten om vi får plats. Ja, då syns vi på SSR, ska du se. Det gör vi. Tack ska du ha. Tack själv.